Så. Välkommen till Expressen, alla ni som har kommit hit nu, alla ni som sitter kvar och har lyssnat på Thomas Bannerhed. Och välkommen ska jag särskilt säga till professor Ebba Witt-Brattström. Välkommen. Jag har ett sån här starkt minne av dig. Jag tänkte på det, vad är det första jag kommer att tänka på när jag tänker på Ebba Witt-Brattström? Det var så här att du var ju en av dem som grundade Feministiskt initiativ. Så var det. Och också en av dem som tidigt lämnade rörelsen. Men det gjordes en dokumentärfilm, ja, om FI. Det var ju två delar som jag tyckte var mycket bra faktiskt. En bra dokumentärfilm. Och den absolut den allra första scenen i den här dokumentärfilmen är att ni har precis meddelat att ni ska starta FI. Det är ballonger, det är papper, det är broschyrer. Och du går runt och sjunger. Och du sjunger, kommer du ihåg vad du sjöng? Åh, tjejer. Nej. Åh, tjejer. Vi måste höja våra röster för att höras. Och det skapar på något sätt en känsla för dig som den här feministen som blickar tillbaka. Var det bättre förr? Alltså är det frågan? Var feminismen bättre förr? Nej, feminismen kan aldrig vara bättre än förr, men feminismen måste bära med sig sin historia, annars är det inte en feminism. Det är en idérörelse genom historien, och den har förändrats och den måste ju förändras, men man ska veta vad man har i bagaget. Och har dagens feministiska rörelse glömt bort det här bagaget? Nej, jag tycker att det ser ganska bra ut nu. Jag vet inte hur det är i FI och det tänker jag inte uttala mig om. Det var inte men det finns ju alla sorter feminister. Alla sorters. Och det kanske gjorde på vår tid också, men vi hade mera samarbete. Det är väl det jag tycker, att man ska samarbeta. Man har ett gemensamt mål och man samarbetar. Jag menar, hur hade Sverige sett ut om arbetarrörelsen inte hade kunnat samarbeta? Om inte jag hade velat vara med dig som är textilarbetare, för att jag är transportarbetare, är faktiskt väldigt stor skillnad. Nej. Men hur menar du att dagens feminism inte samarbetar på det sättet? Nej, jag menar att det är mycket mera olika grupper med olika profiler och olika krav, listor kanske mera än vad det var förr. Vill du gå mer på djupet där, eller ska vi låta det vara så? När du pratar grupperingar, vad menar du då? Jag tror att alla vet vad jag menar. Mm. Jag tycker också att det är en mer segregerad rörelse, de unga för sig, i de här olika grupperna. Och sen att och de gamla för sig och sådär. Mm. Och det tycker jag också är fel. Mm. Det ska man ju veta, att 1970-talets kvinnorörelse var på det sättet lik den tidigare. Mm. Jag pratar ju kvinnorörelsen kanske inte från Fredrika Bremer-sällskapet, förbundets grundande, men på 80-talet, men alltså 1880-talet, men när det börjar hända saker kring rösträtten, när vi får rösträttskampen och vi faktiskt har den här samlingen, så från 1900-talets början så har det ju alltid varit olika slags generationer. Läs Pennskaftet, Elin Wägners 1910 skrivna roman som handlar just om rösträttskampen, aktiviteterna, kärleken, omkodningen av mannen, lyckan i att vara journalist. Den har du väl läst? Den måste ni ju läsa allihopa här på Expressen. Nu blir jag nervös, ja. När jag läser den är skitbra. Ja, jag har däremot läst din senaste bok Stå i bredd om 70-talets, nu ska vi säga, 70-talets feministiska litteratur. Nej, om Stå i bredd. 1970-talets kvinnor, män och litteratur. Så heter den. Ja. Det är mycket för männen var ju också skrivande. Det jag känner när jag läser den här boken är ju också att jag som är född 74, jag har ju vuxit upp med en bild av att 70-talet, det var tråkigt, det fanns bara två tv-kanaler, det var vilse i pannkakan, alla män var töntiga och gick runt i velourkläder. Och så läser den här boken och dras med till ett annat 70-tal som är öppet, som är ärligt, som är varmt, som är levande och kreativt. Och där känner jag just
på tal om min första fråga, att det var bättre förr, känner jag när jag läser den, att det fanns en annan stämning, en annan debattklimat om man säger, eller diskussionsklimat om man så kan säga, i litteraturen och kring just de feministiska frågorna. Håller du med? Jag tror att den kulturella scenen var mer spännande. Förstås fanns det en massa politiska, som vi skulle säga, lite väl ideologiska vinklingar. Men den stod då delar av vänstern för. Där fanns inte mycket humor och inte mycket kultur heller, tycker jag, skulle jag säga, i vår mening. Men jag blev lite orolig. 74, du var 6 år då när... För att jag möter hela tiden unga människor som är födda in i 70-talet, som också älskar den här boken, för det ger dem liksom lite hum om vad deras föräldrar höll på med, kan man säga. Och de har en upplevelse av att det var kul att växa upp på 70-talet. Så jag vet inte. Det kan ju vara väldigt olika. Det fanns ju barnböcker som hette, vad heter de där, Ola. Olas pappa bor inte här längre och sånt där. Det var kanske inte så jätteupplyftande rubriker, men ja, i alla fall. Men det jag försöker återskapa är absolut en sån upplevelse av att här var allting möjligt. Ja. Det var den känslan. Allting var möjligt. Vi stod på tröskeln till att lösa alla stora problem. Det var ju ett decennium där väldigt mycket hände. Vietnamkriget tog slut. Portugal hade en oblodig revolution. De som var med minst, det var nejlikor man stoppade i skjut. Men på oerhört många sätt så såg det ju ut som att nu är det bara en liten bit kvar. Och den känslan kan vi ju inte återskapa idag. Det går bara inte. Men när den fanns så var det också möjligt att ordsätta erfarenheter som tidigare inte hade, som hade varit tabu alltså. Och det handlar mycket om kvinnor, men det handlar också om män som förändrade sig. Som kopplade upp sig på det här bredbandet som var gratis, som kallades feminism. Och när jag läser din bok så känner jag också en sorg över att den aldrig kunde förverkligas. Att det tog slut. Att det tog slut. Varför så abrupt? Varför gjorde du det? Ja, alltså det är väl ett stort problem, och det är också därför jag skriver boken, för jag tycker att det är någonting som är på ingång igen. Det här, vad ska man säga, det här människovärdet som är absolut och lika för alla, inte såna elitistiska resonemang eller fina kulturen är någon liksom klassskala. Allting var så där, va? Man ville läsa om socialt obetydliga människor och deras öden. Det var ju mest fascinerande. Det var ju väldigt svenskt, ska vi veta. Det kan vi inte heller komma tillbaka till, och det ska vi inte. Men det var, man ville läsa svenska romaner. Bokklubbarna uppstod. Månadens bok. Alla läste Månadens bok. Man talade om det på arbetsplatserna. De där två kanalerna på TV gjorde att man hade sett samma debattprogram. Du kan ju tänka, det här är ju alltså det är ju verkligen väldigt annorlunda. Det är en historisk epok, inte sant? Och min hypotes i boken är ju att i och med att den blev så starkt feministiskt infärgad, den här litteraturen som skrevs, så vände man den ryggen. Men man sa att det berodde på att det var tråkrealistiskt, kollektivistiskt, ointressant estetiskt. Man satte politiskt mot det estetiska, vilket ju jag försöker visa, det är ju bara struntprat alltså, för att de här böckerna är enormt, det var förvisso mycket realism, men nästan all realism var ju innovativ och gjorde någonting alldeles nytt. Alltså sådana här böcker som är väldigt alltså de är inbördes annorlunda, men de är ändå tydligt 70. Jag tänkte på det när Ingmar Bergmans Scener ut äktenskap var väl DN i morse, eller var det någon annan tidning som gjorde en stor grej på att den funkar ju fort, en klassiker, när det sätts upp och så sätts upp. Den är skriven 1973. Den hade inte kunnat skriva sitt annat litteratur och kulturklimat. Och han står inte på Johans sida. Nej. Han står på Marians sida, alltså Ingmar Bergman. Då förstår du vad tiden kunde göra. Va? Och de blev ju bra. Jag träffade P.O. Enquist här ute och då sa han så här, ja du,
jag är väl i alla fall inte en kulturman. Och jag sa, men gud P.O., jag gör inget annat än åker omkring och håsar dig och Sven Lindqvist för en gift mans dagbok som är helt otrolig och i det avseendet att han verkligen installerar en gift älskarkropp. Och sen, nej, och P.O. som blir en stor dramatiker med Tribadernas natt 1975. Han blir världsberömd över en natt. Och den är 70. Den är precis som det var när vi stod i de här köken när du hade gått och lagt dig. Då stod dina föräldrar i de här köken där det alltid var fest. Mm. Eller det var där man stod när det var fest. Alla rökte. Mm. Och så drack de det här odrickbara rödvinet som man blev lila på läpparna och parador. Och blå på tungan och lila på tänderna. Och så väste man de här replikerna. Som August Strindberg och Siri von Essen får väsa till varann. Men det är 70-tal. Det är liksom gå in på vilket kollektiv som helst. Vilken fest som helst. Det pågick. Mm. Min mamma är från Danmark, så i mitt hem så är mycket dansk litteratur och dansk progmusik. Trille, framförallt. Måste du lyssna på. Ja, men då är det när, om lite kaffen klar. Svantesång. Livet är icke det väste. Om lite kaffen klar. Nu sitter vi och sjunger här. Men, ja, det var mycket sånt också. Det var mycket teater, sång, teater, Koldormar Kalsipper. Men jag kommer just nu ut på nätet med en stor recension av Ernst Brunners senaste bok. Där går han del 3. Som är den sista delen i hans memoarsvit. Och han skriver ganska mycket om dig. Och verkar uppleva det som att du mer eller mindre såg till att hans karriär gick i kras. Om man får hårdra det lite här. Att du var en av dem som, så att säga, enligt honom, han är inte här, han kan inte uttala sig. Men enligt det jag läser i hans bok så på olika sätt så arbetar du för att sänka hans författarskap under 90-talet. Nej, men alltså, han får väl gå och ta tag i den här falliska urmodern i sitt inre någon annanstans. Finns psykologer. Jag menar, vad har jag gjort? Jag har recenserat honom i BLM. Alltså hur stor upplaga hade gamla BLM? Jag recenserade hans Edith Södergran-roman som hette Edith och som var årets storsäljare. Det var bara det att alltså den handlade ju bara om en kärlekskrank, evigt hostande. Hon hade ju TBC, det rann var ur alla ändar. Hon kröp omkring på golvet. Ja, och hon bara längtade efter en kar och han ville inte ha henne. Och det var alltsammans så ofattbart tragiskt att hade han bara velat ha henne hade hon flyttat in i tre rum och kök på Runebergsgatan i Helsingfors och aldrig skrivit en rad. Det tyckte jag var fel. Mm. Det här var ju en poet som jag hade sysslat med länge. Hon var 16 år gammal när hon skriver, då visserligen på tyska, att hon har ingått en pakt, en kärlekspakt med diktens gud, och så kysser hon honom. Jag menar, man måste ju ändå ta i beräkning att det kan finnas någonting annat hos en kvinna, särskilt på den tiden, än en ren kättja, som absolut också fanns. Mm. Men det var så, förstår du, det var så. Då skrev jag en recension. Då hade han ju kommit ut med en bok som jag tyckte han var bra. Jag tycker om flera av hans böcker, inte alla dock, de tidiga. Men där fanns den här, den hette Känner du brorsan? Ja, så rubriken på den här artikeln, och jag tog upp det även där, det var att jag hade inte kunnat ha jag skulle inte ha haft en invändning mot denna roman om den hade hetat Känner du syrran? Men det är väl komma till. Och då blev han ju knäckt, va? Då blev han tydligen knäckt. Han är väldigt knäckt. Ja, jag vet. Och på Bonniers, vad det nu var, 150-årsjubileum, skulle jag sitta bredvid honom. Det blev kalabalik. Han vägrade att sitta bredvid mig. Utan istället så placerades Carl Otto Bonnier där. Vi pratade opera hela kvällen. Det var jättetrevligt. Det hade jag aldrig kunnat göra med Ernst. Säg inte det. Men det är män rädda för dig? Vad sa du? Är män rädda för dig? Kulturmän alltså. Ja, och det har hon rätt att vara. Men alla män är inte rädda för mig, kan jag meddela. Vad händer om man är kulturman och hamnar med dig? Du ser inte så rädd ut. Jag är livrädd. Men nu ska vi inte prata mer utom dig. Ja, men jag älskar män. Jag har fött 4 stycken. Det vet jag om. Varför skapar du en sån skräck? En vad? Varför skapar du rädsla, osäkerhet, skräck, nervositet hos många män?
Är det för att du vågar säga det som ingen annan säger? Jag tror att det finns fortfarande ett... hur ska jag säga? Det är auktoritet är fortfarande, och särskilt kanske i detta landet. De är inte lika rädda i vare sig Finland eller i Tyskland, där jag också har jobbat. Men i det här landet så skapar en viss typ av kvinnlig auktoritet rädsla. Och är man bildad på det sättet att det inte är det igenkännbara, nämligen det där som din lärare mumlade på i klassrummet, men som du aldrig hann, Aristoteles, Voltaire och liksom sådär, Hegel och, och Kant och, så blir man nervös. Det är okänt. Fan, hon sätter sig på oss. Och nu är jag så gammal så att jag kan liksom, jag klarar inte det här längre, du vet. Man ska ju alltid maskera, du vet. Man ska lägga huvudet på sne och så ska man säga: Jens, åh, det där du just sa. Jag vet. Det var smart sagt. Jag klarar inte. Ja. Alltså jag kan inte göra det på ett... Nu ska jag ställa ännu en briljant fråga till dig då. Och det är... varför finns det så få kvinnor som du i den offentliga debatten? Men det beror ju på det. Varför vågar inte de andra? Om det nu handlar om mod, kanske inte gör. Alltså jag är ju, som Kerstin Thorvall sa, ärlighetshandikappad. Jag är uppväxt med det, att livet är så kort så att man ska säga saker rakt. Det är någonting man inte gör i Sverige. I Sverige är konsensus lite hycklande och lite nej men ändå kanske och lagom och sådär. Och då blir jag lite annorlunda. Mm. Ja. Och jag har ju inga problem med det, men det finns de som har det. Finns det en annan respekt för bildning i till exempel Finland där vi är verksamma nu? Ja, det tycker jag. Och, och föreställningen också att det finns bildade människor. Det finns ju här också. Varenda gång jag åker ut i någon mindre stad så är de ju där allihopa. Det finns en enormt stark bildad allmänhet. Men vi har förlagt bildningen på någonstans här. För vi har inte det i skolan längre, eller hur? Man är rädd för ordet. Det verkar liksom överklass. Det verkar som något man slår i huvudet på folk. Men för mig är bildning något helt annat. Bildning är ju att dela med sig. Det är ju folkbildning för mig. Så att jag tycker ju det är liksom min mission. Jag får väl vara besvärlig då med min form av bildning som är liksom dubbelkönad. Jag har den klassiska bildningen och jag har den här andra bildningen som vi har kämpat fram från den tiden när vi startade kvinnoforskning. Fråga Yvonne Hirdman, hon skulle också sitta här och göra dig nervös, kan jag lova dig. Vi är några stycken, vet du. Vilken mänsklig egenskap imponerar mest på dig? Ärlighet, intelligens eller mod? Eller något helt annat? För du är väldigt ärlighet, svår, du är väldigt svår ärlighet, att imponera på. Ärlighet. Alltid ärlighet. Alltså det är alltid. Säg som det är. Det tror jag är det allra viktigaste. Och det här har väl med min bakgrund är också att jag inte har en hel svensk bakgrund. Utan att båda mina föräldrar var flyktingar. Och då lever man ett extra liv. Man har fått ett extra liv för man hade kunnat bli deporterad till Sibirien i min mammas fall. Eller hängd i närmsta lyktstolpe som min pappa brukar säga av Gestapo. Så att jag menar, herregud. Varför ska vi förslösa dessa dyrbara stunder? Ja. Som vi kan få vara på den här jordskorpan och göra den lite bättre. Och ha kul. Är du på mitt lag, Jens? Jag är alltid på ditt lag, Ebba. Tack så hemskt mycket. Tack för att ni kom till Expressen. Tack så mycket, Ebba Witt-Wattström. Jättetrevligt att ha det här. Och stanna gärna kvar för att nu blir det en spännande debatt om varför rusar Sverigedemokraterna, bland annat Per Schlingmann, Göran Greider och Expressens Josefin Berglund. Välkomna.